Jag heter Jakob. Jag arbetar med sån jag på Barbara i Kakstad på. Jag är uppvuxen i Norrskala. Bo i Havn några år och så har jag bo i Köpenhamn och i Stockholm några år. Här är vi arbetat i Kommerstolen. Alltså jag har ju tåsat så läst så vi ankrar om och det var arbete för ju världen hände näka och rörta sig center och där fick man veta att det hade rört sig old soilen så och ta manglar folk liksom man kommer hem att ja så tog ju sjön till rösten han avger som trustet av östen att liksom man visste att det manglar folk att komma hem att och att vinna var liksom blomstrar så ta tog för man hem och man hej nek på ryggsäcken så man vill liksom släppa av ja. Det är ju intressant på att man du är så på banka tatt på allt som du brukar ja. Så det är ju mer ofta är det som man halv timme för att som ska bruka alltså det tar så skilja gör det är så tror inte duckar en så tycker han timme så är han på va. Så akkurat vill kavet ja. Där kan du inte på samma att alltså åtalanda där var det nästa större här på inte så då har vi tusen och bäst möjligheter här på alltså och så också fisk alltså köka att och emot till kan det här Köpenhamn eller Stockholm eller kan det vara Göteborg eller kan det komma från. Jag hade ångan jag stäcker av och också sen jag kom till. Jag hade alltså Lucas så gärna jag kom ha in hela fast alltså korsligt till hundansfär. Alltså det var nog att göra alltså 2 år har verkligen kört alltså då jag vid att det är det alltså plus vi klarar fylla berghusen alltså och det var ganska tema också för problem vi skulle fylla berghusen men det är inte problem. Och det är man säger man kan fylla fler hus att säga så jag har alltid också om att det ögonblick här är ganska också att ha rätt avgörande. Jag har ju varit där bara alltså uppåt så att det är rätt avgörande. Det är vi att landa med. Det får man bara alltid.